God afton och välkomna till Jazz idag ifrån Folkborgen i Norrköping. Ni är inte ensamma, mina damer och herrar jazzdiggare, eller hur? Nej, här finns massor av jazzdiggare i Folkborgen som vill lyssna till Håkan Levins kvartett. Det är så att det här är en liten mutorkester, vill jag få tala om. Vi är nämligen fyra stycken här på scenen som kommer från Gävleborgs län. Det är nämligen jag, Thomas Jutterström på piano. Utbölingen Sture Nordin, han kommer nämligen från Jämtland. Och Gust Dahlberg, mina damer och herrar. Mina damer och herrar, Gust Dahlberg från Bollnäs. Och Håkan Levin från Hudiksvall. Jag hoppas ni har överseende med denna lilla muta. Jag själv kommer ju ifrån Norra Flet. Håkan Levin och hans mannar med utböling ska be att få börja med vadå? Till What I'm Saying. Av Sonny Rollins. Och fortsätter sen med Time's Lie. Av Chick Corea. Varsågoda. How about a ninth? Thank you.
Tjena, Håkan Levin. Välkommen till Jazz idag. Tack. Du tillhör väl kanske inte de jazzmusikanter som är sådär hemskt kända för den stora publiken. Ska du berätta lite om din bakgrund? Ja, jag är ingenjör. Jag utbildades till det, gick den banan och hamnade så småningom i Hudiksvall på ett företag. Jobbade där under ett antal år, men att jag sedan sadlade om då och började läsa musik och sådär. Så nu är du musiklärare? Ja. Och får mer tid att spela jazz också förstås? Ja, naturligtvis. Det är ju skillnad på tid. Du sitter som första sax i Sandvikens storband. Ja. Sen ganska många år, va? Ja, 5 år tror jag. 76 tror jag började. Det är en ganska fantastisk företeelse, är det inte det? Ni tar upp kända solister, Bosse Broberg, Cindy Peters och spelar för fulla hus, eller hur? Ja, det är ett unikt band tror jag här i Sverige. Ja. Men kommunen ligger ju bakom och stöttar det på ett fantastiskt sätt. Så. Utan det stödet skulle det förmodligen aldrig gå. Ja, men ni har ju lyckats dra upp ett publik, eller fått ett publikunderlag också. Ja, visst. Det är så gott som följt varenda konsert vi gör. Ja. Sen kvartetten då? Ja. Mycket, räknar du med att spela mycket med den? Ja, det känns ju kul faktiskt då. Jag har ju mest spelat storband tidigare. Och det här är ju nästan nytt för mig att spela på mindre grupper ute så här. Och det känns jättekul. Killarna som är med då, Gus och Thomas, de är med i Splash också? Ja. Ett band som, du var väl med och startade också? Ja, vi startade det 70. Men sen slutade jag nog 73 och då började Gus och Thomas i det bandet. Men vi har väl liksom hållit kontakten sådär under alla åren då. Ja. Ja, ni är alla norrlänningar. Sture Nordin kommer ju också uppifrån. Ja, visst. Ja, det passar bra med norrlänningar. Ja. Okej, då får vi höra lite mer av det. Ja, varsågod. Vi tänkte avsluta med en Rollins-låt igen. Som heter Arras Compollo.